Idag tänkte jag prata lite om vad som är typiskt svenskt. Jag har varit intresserad av Sverige länge. Det finns redan avsnitt om Sverige på engelska och polska. Idag vill jag prata på svenska. Vad är den första tanken när vi tänker på Sverige? Min är svensk fika. Men det är inte bara kaffe. Fika är den traditionella kaffepausen, ofta med kanelbulle, kardemumbulle eller andra snacks. Det är inte bara en tid för kaffe, utan också för socialisering. Bara koppla av och ta det lugnt. Vilken tid som helst för en fika verkar bra. Hemma, på jobbet, efter jobbet, på lunchen. Det är en tid för dig själv när du kan komma bort från andra aktiviteter och koppla av. Det är också ett bra sätt att stärka relationer, öka produktiviteten eller helt enkelt må bättre. Svensk fika har blivit ett globalt fenomen. Det finns olika platser som sprider svensk livsstil och fikakultur. Till exempel New York coffee shops. Swisha och swishing. Om du är intresserad av Sverige är det här verkligen inga nya begrepp. Svenskar betalar vanligtvis med Swish-appen. Swish-betalning introducerades 2012 och 10 år senare hade den redan 8 miljoner användare. Det är värt att notera att Sveriges befolkning är lite drygt 10 miljoner. Swish har monopol och begreppen swisha och swishing har blivit en del av det svenska språkbruket. Swish har blivit populärt för att det är bekvämt och snabbt. Jag har själv upplevt det när jag betalade i en affär. De hade ett terminalfel och jag kunde bara betala med Swish eller kontanter. Vilket inte är så självklart i Sverige eftersom kontantbetalning är bara 10%. För att kunna använda Swish behöver man ett svenskt personnummer, ett svenskt telefonnummer och ett konto i en av de banker som har Swish. Du-reformen. Det kanske inte är något nytt för engelsktalande som inte har det här problemet eftersom det inte finns någon särskild form på engelska för att tilltala någon med fru eller herr. Men i många länder är det fortfarande inte vanligt att tilltala alla med du. Sverige är ett undantag, men så har inte alltid varit fallet. Fram till 1900-talet gällde i Sverige ett komplicerat system där man tilltalade varandra i tredje person med titel och efternamn. Om man inte visste eller hade glömt någons titel hade man ett problem. På den tiden såg kommunikationen ut ungefär så här. Snälla mamma, jag undrar om mamma tillåter mig äta något sött. Tillåter direktör Nilsson att jag tar direktör Nilssons bil? Detta förändrades 1967 när Bror Rexed, en svensk neurolog och professor, för att förenkla detta komplexa system sa: kalla mig bror. Jag kommer också att tilltala dig med du. Professorn initierade därmed du-reformen som innebär att det lämpligaste pronomet var du. Reformen skulle gälla alla samhällsklasser och trädde mycket snabbt i kraft och förenklade dem jättemycket. I dagens Sverige finns ingen stel hierarki och det tycker jag är underbart. I företagskulturen i olika europeiska länder är det naturligtvis så att informella former är det bästa i alla sammanhang. Men jag tycker att svenskarna har tagit det ett steg längre. Och säga hej till en säljare när man kommer in i en affär eller säga pardon till någon man inte känner är standard. Men som jag sa i början av det här avsnittet kan det vara svårare att föreställa sig detta när man har engelska som modersmål och inte har det här problemet.
vilket är fallet med vissa andra germanska och romanska språk och de flesta, om inte alla, slaviska språk. Hur kan man bäst beskriva det svenska fenomenet studentflak? Jag tycker att studentfest i lastbil är ett ganska passande namn. En studentflak är faktiskt en lastbil som är dekorerat med banderoller. Det är hög musik och inuti finns gymnasieelever som festar, dansar, dricker och så vidare. Jag upplevde detta personligen redan innan jag hörde talas om det. Så jag blev förvånad. Men det var verkligen roligt att se. Bilar kör över hela staden och festen verkar aldrig ta slut hela dagen. Alumnerna bär vanligtvis vita studentmössor som en symbol för utexaminering. När det gäller den kulturella betydelsen är studentflak inte bara en fest, utan också en viktig ritual som är djupt rotad i den svenska kulturen. Alumnerna firar att de gått ut gymnasiet och inlett ett nytt kapitel i sina liv. Om vi talar om vad som är typiskt svenskt kan vi inte utelämna två välkända begrepp, lagom och jantelagen. Först, måttlighet. Lagom är ett svenskt begrepp som betyder inte för mycket, inte för lite. Det vill säga att leva med måtta, söka balans och undvika ytterligheter. Jag gör det som gör att jag mår bra, jag har en hälsosam livsstil. Lagom kan förstås som att ta hand om sig själv, sitt fysiska och psykiska välbefinnande. Det sägs att tack vare lagom uppnår svenskar hög produktivitet och lycka. Det är inte välkommet att skryta. Detsamma gäller konsumtionshets. Jag behöver inte mer än 2 stycken av något. Det räcker med det jag har. Det är det som är lagom. När det gäller de andra skandinaviska länderna använder Danmark och Norge en dansk term, hygge, som betyder enkla nöjen, komfort, bekvämlighet och naturligtvis balans, säkerhet och lycka. Det andra, blicksamhet. Jantelagen, eller janteslag, är en social norm som främjar blicksamhet, jämlikhet och motverkar upphöjelse. Begreppet är känt i hela Skandinavien, i Sverige bara som jantelagen. I Danmark och Norge är det janteloven. Färöarna, Finland och Island har också sina motsvarigheter. Begreppet skapades av den norska författaren med dansk ursprung, Axel Sande Mose. I romanen En flykting kryssar sitt spår. Invånarna i den fiktiva staden Jante följer vissa regler i livet. Bland dem, tro inte att du är något. Föreställ dig inte att du är bättre än oss. Tro inte att du vet mer än oss. Dessa regler är bara en varning, men de har anpassats som en modell för beteende i Skandinavien. Jantes lag har också fått kritik. Rörelsen kring exempelvis kroppspositivitet, att se på sig själv med mer omsorg, har lett till en positiv version av Jantes lag. Tro inte att du inte är något speciellt. Tro inte att du är sämre. Istället för att minska nivån uppmuntrar den människor att stödja varandra, fira framgångar och fortfarande bidra till att förbättra samhället. Men inte längre på bekostnad av individualism och förminskade av sina framgångar. Jantes positiva lag överraskade mig personligen. Jag hade hört om Jante tidigare, men den alternativa versionen var också ny för mig och jag lärde mig om den när jag gjorde research för det här avsnittet. När det gäller de andra aspekterna tror jag att man kan lära sig mycket genom att titta på svenska serier. Sammanfattningsvis har vi idag diskuterat fika, Swish, du-reformen, studentflak, lagom och jantelagen.
Vilket fenomen var mest intressant? Det var allt för idag. Vi hörs. Hej då!